Nej, vet ni vad? Det är så här, jag har ett solo nu under våran speltid. Och jag tänker utnyttja tiden lite grann här nu. Och nu är det så här, nu kommer jag smattra utan bara helvete. Och ju mer jag smattrar, mer jubel vill jag ha. Kan jag få det av er? Är ni med då? Suitcase pack, 'cause my heart beats on like a